3 fot var ett. Karin placerade 25 000 kronor i en fond. Efter 8 år var värdet 73 000. Vilken årlig procentuell tillväxt svarar detta mot? Så kan vi göra så här. Ny värde är lika med gamla värde multiplicerat med förändringsfaktorn och höjt till hur många år är det? 8. Så har vi gammal faktor. Vi kan vända. Gammal värde. Det var 25 000. Är lika med. Jag multiplicerar med gammal värde. Multiplicerar med förändringsfaktor. Vi kallar det för x. Och höjt till 8 är lika med 73 000. Okej, om vi dividerar båda led med 25 000. 25 000. Så har vi. Den här är 1. Så har vi x upphöjt till 8 är lika med 73 25-delar. Så om vi tar en åttondel av båda. En åttondel av båda. Så har vi x är lika med. Skriver jag där så. 73. Nu är det med 25. Upphöjt till 1 dividerat med 8. Så fick vi 1,14. 1, med en decimal 14 registrar. Så från 114 från 100% till 114%, så tar vi bort 100% därifrån och då så har vi 14,3% ökning årlig ökning då. Det var väldigt bra om det är sant. Det är väldigt bra avkastning om man säger så. 14,3% per år.